Nu ska vi öppna en box med surströmning. Tanna, Tanna. Nej, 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 nej. Åh, för det lukt. Asch. Åh. Jag känner hon. Oj. Visst du tar den där så känner den sprut. Nej. Nej. Ja, det är ju så. Ja. Det luktar så gott. Det börjar komma i god lukt nu. Ja, god lukt, ja. Ja. Som du säger själv då. Ja. Oj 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 oj. Det är schönt bra. Okej. Mjuk och fin. Den må vaskas nu då. Ja. I hvert fall mör. Jaha. Det är som rakfisk. Ja, nej det blir gott. Det blir små sill. Det må fett. Vad stor. Oj, sjön, sjön. Ja, ja, ja. Mm. Vad gud för det läcker. Vad är det för något? Svömmeblära faktiskt. I behållen. Ja, härligt. Är det säkert gott? Ja. Ja. Svensk nationalmat, det här. Litt bedre. Ja, den var fin da. Ja, ja. Se her. Den ser bra ut, vet du. Ja, ja, ja. Helt enkelt. Årets julakvitt er det der da. Ja. Så hvis det blir lite, så får vi spe på med en annen årgang. Ja, det blir akkurat, ser du. Ja. Der, kanskje. Du tar en skål for surstrømningen, pappa. Ja. Skål for surstrømningen. Der er den. Der ligger den. Ja. God gjør seg. Det er det. Det er skjedd som avfor.